En ytterligare sak då som jag tycker är fantastiskt intressant, det är att du känner vittnet Lars Jeppsson. Jajamän, han var hemma hos mig faktiskt flera gånger när jag bodde där på Kungholmsväg. Och vi var på gemensamma fester, vi hade lite gemensamma bekanta från andra håll. Så bland annat hans syster fick barn med min bästa kompis uppe från Norrland. Som gjorde att jag hamnade i Rotebro överhuvudtaget. Men de gifte sig aldrig. Men det, man kan säga att han blev ju han var ju min kompis frus. Han var ju min kompis min kompis frus lillebror. Det var okay. Din kompis svåger var det. Ja, jag kan inte det här riktigt vad som är det ena, men min bästa kompis var i princip gift med hans syster och de hade barn ihop och bodde också i Rotebro. Och på så sätt lärde jag känna Lars Jeppsson och han var hemma hos mig och vi var på gemensamma fester och så vidare. Och vi hade sällskap ibland när vi skulle åka in med pendeltåget gemensamt och så. Och vi var på samma lokala pizzeria där ibland och festade till det lite grann. Okej, det här är oerhört intressant. Mm. Pratar du och Jeppsson någonsin om Palmemordet? Inte vad jag kommer ihåg, för jag var inte så intresserad, för jag hade ju inte en tanke på att Christer skulle vara inblandad, va? Och då tänkte jag inte heller på, ja, det fanns ju ingen idé av mig att engagera mig, för jag visste, det där kommer jag ändå aldrig att ha med att göra, va? Men när Lars Jeppsson kändes så långt bort, när Jeppsson dök upp på löpsedlarna som, ja, då blev jag ju paff när jag såg det. När jag bodde ju uppe i Arvika då, för jag gick en kurs där uppe då. Så att då blev jag ju paff när jag såg honom. Särskilt när han hade en skjorta som han hade fått av mig på sig. Va? Ja. Alltså när han var med, ja, i tidningarna? Fan, han har ju min skjorta på sig också. Jag trodde inte det var sant alltså. Minns du hur det såg ut? Ja, det var sådana här arbetarskjortor. Flanellskjorta alltså. Ja, men då vet jag. Då ska jag... När jag gör den här videon. Ja, för den hade han ju på löpsedeln, så den finns ju i deras arkiv där. Och ja, jag vet inte om det var Aftonbladet eller Expressen eller vad det var. Ja, jag ser men det framför. Då hade han min gamla skjorta på sig som han hade fått. För den hade nämligen krympt i tvätten, så det var för liten för mig. Så jag tänkte att du kanske kan ha. Ja, det kunde han ha. Så han var hemma. Så fick han prova och han trivdes med den. Så det var den han hade på sig där också när han skulle representera sig själv stort ute i landet. Just det. Då tog han på sig skjortan. Det fick han före mordet. Så han kanske hade på sig den. Nu ska jag ska titta på rekonstruktionsbilderna. Mm. Om han hade på sig... jag vet att han hade på sig en blå jacka. Täckjacka. Det här var ju i april 86 då. Då gick de ut med att det var ju han som hade följt Palmes mördare upp för trappen där. Ja. I Rekorima där. Upp mot David Bagers gata eller vad det heter. Jajamensan. Och när det hade hänt, när han var med i tidningen, du blir paff. Pratade du inte med honom? Bara, fan Lars, jag såg det i tidningen. Ja, det gjorde sen när jag kom tillbaka till Rotebro. Men då var jag så upptagen. Så att för det första så hade jag fått ett jobb. Och jag började tidigt på morgonen. Så jag gick upp vid 5:30 och kom hem vid 4:30. Så att jag var helt utschasad. Så jag hade inte tid att umgås med honom. Plus att jag hade blivit ihop med en tjej också då. Som jag var väldigt ockuperad med. Så att jag hade inte glömt Lars Jeppsson. Men vi sprang inte på varandra. För att jag hade inte det utrymmet helt enkelt. Och så. Som jag hade sen när jag blev arbetslös till exempel. Då var man ju ute och sprang där i till och från pendeltåget och på förvar och så vidare. Och så. Men det där glömde jag ju aldrig. Att jag hade sett honom på löpsedeln där iför min avlagda skjorta. Och det var ju väldigt sådär. Ja, och sen så var han ju vittne i rättegångarna mot Christer Pettersson.
Ja. Både i tingsrätten och hovrätten. Han är ju än idag anses vara huvudvittnet. Ja, men jag ser det. Men... Både utredning mot Christer Pettersson och mot Stig Engström nu då? Nej, tyvärr så fick... jag hade liksom börjat ett nytt liv där i och med att jag hade börjat ett nytt jobb och skaffade mig en... Jag fick kontakt med den här kvinnan och så rörde vi oss aldrig i de forumen, så att säga, där vi möttes. Jag vet inte om jag frågade om ni pratade om Palmemordet, men pratade ni någon gång om Christer Pettersson då, du och Jeppsson? Nej, det gjorde du faktiskt. Sen fick jag aldrig mer kontakt med honom, för sen flyttade jag ifrån Rotebro också sen, va? Lars Jeppsson som såg den här springande mannen upp för trapporna. Mm. Han har ju sagt i någon intervju eller förhör att eftersom att han har sett också Christer Pettersson ett 50-tal gånger i Rotebro då, så känner han ju igen hur Christer Pettersson ser ut och rör sig, hans karaktäristiska gångstil och springstil. Och han sa då att då borde jag ju ha känt igen, om det var Christer Pettersson jag såg springa upp för trapporna, då borde ju poletten fallit ner. Att, ja men det där är ju Pettersson, det ser jag ju. Men det gjorde han inte, utan han tycker inte att det ser ut som Christer Pettersson som sprang upp där. Nej, det är hans point of view, alltså, så att säga, va. Så att han kunde inte identifiera att det var han säkert. Han kunde inte säkert säga det. Alltså Christer Pettersson var ju mycket i Sollentuna och umgicks med kriminella, bland annat de här finska kriminella, vad de hette. Den kretsen då som han umgick, de kriminella han umgicks med där, de hade varit på Jeppsson där och hotade och sa att du ska fan inte ange Christer liksom så, va. Trots att han inte hade gjort det. Men ungefär sånt de var ute i förebyggande syfte, i och med att de visste att han var anklagad då, så ville de då inte att Lars då skulle komma med något påstående, så att säga då, om att Christer, det var nog Christer och så vidare, va. Han skulle absolut inte, de hodade honom, jag skulle absolut inte ange Christer eller någonting ditåt, va. Säger du? Ja, så att det fanns en hotbild emot Jeppsson, va. Det måste ha varit fruktansvärt för Lars Jeppsson, det här med hotet, att han ständigt var hotat och bodde i dem där. Ja, särskilt när han skulle ju också, han åkte ju också ner till Sollentuna centrum ibland. Det var ju han van att man åkte ner dit och handla och gick på bolaget och så vidare. Och så plötsligt blev det sånt här tryck runt honom då, så att säga, va. Och ändå har han ställt upp på både hovrätt, tingsrätt och massa intervjuer. Jag har intervjuat honom på mordplatsen till och med. För några år sedan bara, 2-3 år sedan. Det var inte... Nej, som sagt, jag kände hans syster väl och hennes man då, Peter. Jag skulle gärna vilja ha tillbaka den där skjortan. om han lyssnar på det här, eller det här når fram till Lars Jeppsson, så... kanske han känner igen i röst och hör av sig och han kanske har kvar den. Ja, jag ska vilja rama in den. Ja, jag med. Jag köper den. Jag lägger högsta budet. Den är ju kult redan nu. Ja, den är kult.